Ja, det var dags igen, det är feeling on the mic, you know. Yes. Det är så jävla jobbigt, vaknar upp varje morgon. Se fram och festa, men det är jobbigt att festa också. Viktor, Shamir, då kör vi. Sätter mig vid datan, kolla mailingkorgen. Varför då har jag filen? Skicka filen. Du lovade i fredags att du redan hade skickat då ingen filen. Vart är filen? Oj, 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 skicka mail, vad fan är det så svårt? Ingen filen, skicka filen. Oj, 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 du har lurat mig så jävla hårt. Vart är filen? Skicka filen, ingen filen. Skicka filen, baby, jag fick filen. Handen är i skräpposten, där är filen. Jag har filen, baby, du skickar filen. Åh, jag har fått den äntligen. Du hör dealen. Jag har filen. Jag har filen. Kom igen då! Hittar den i skräpposten. Jag har filen. Jag skickar filen. Skicka, skicka, skicka filen. Nu sjöng vi fel här. Filen. Hej, filen under mic. Filen. Och nu är det dags att festa igen allihopa. Vi skickar filen till varandra. Hej, hej. Då är det här igen och det är fan filen på micken och det är så jävla nice. Skicka filen, baby. Vi ska bada nakna på Sergels torg. Nej, inte nu. Hey. Sprid den här filen. Skicka till din kompis. Jag har filen. Tack allihopa, ni är underbara. Vi älskar er. Tack så mycket.